Jaha. Mm, är det ditt första shoot eller? Ja, det skulle man kunna säga kanske. Alltså jag är inte nervös om du tror det. Men gumman, det är bara bra att vara lite nervös. Det ger liksom en bra energi till shootet. Ja, men gud, ska du ha den där skuggan? Den här? Jag fick den på posten, den kommer från Mac. Men lamporna kommer plocka upp alla dina skuggor under ögonen, så du kommer se döds trött ut. Alltså jag kan berätta för dig. Bingo kastade ut Caroline Wiberg förra året på en acne-shoot. Just för att hon hade det där. Men kommer du eller? Det ska bli kul att se vad Ricka har plockat ut för kläder till oss. Hur går det, tjejer? Hur ser det här ut då? Jättebra, har ni kollat på grejerna? Mm. Det verkar som att du har valt tre olika teman. Ja, det är alltså Paris chic, nutid och lite 60-tal. Så du vill typ att vi ska gestalta det då, eller liksom? Ja, det är ju liksom meningen då, va? Fast det handlar väl mer om att vi liksom ska vara rollerna mer än att gestalta dem, eller? Mm, exakt, Merlin. Det märks att du har varit med förut, alltså. Elsa, eftersom du är mycket yngre och lite oerfaren, så är det viktigt att du ger allt idag. Det måste bli bra, okej? Okay? Absolut. Mm, bra. Ja, på med palterna så kör vi. Eller av med dem. Men gud, var inte nervös. Det kommer gå jättebra. Ja. Elsas värld presenteras av Absolut Torr. Säker mot svett upp till 7 dagar. Nya Libresse tamponger med smart öppning. Och LG Optimus 2X White.